Hej, Sara Arelsson heter jag och är ny redaktör på Pedagog Malmö. Pedagog Malmö är en sida som ska inspirera, som ska lyfta fram goda exempel och visa på allt gott som faktiskt händer i skolans värld i Malmö. Hos oss hittar du bloggar, du hittar filmer, du hittar reportage och nyheter. Vill du vara med och bidra så är du hjärtligt välkommen att göra det också om du har goda tips. Du kanske sitter på världens mest inspirerande berättelse. Hur som helst, ta gärna en titt in på www.malmo.se/pedagogmalmo.